Idag ska vi prata om ekvationer och olikheter. Och jag hoppas att en hel del av det här känner ni igen från grundskolan. En del kanske inte. Om vi struntar i att förklara så mycket vad ekvationen betyder, utan mest titta på, om vi låt säga har en ekvation, en sån där till exempel, så får vi tänka som att det är likhetstecknet. Det betyder inte att det här på något sätt blir det där, som man ofta tänker, utan det står för att det som står på den sidan har precis samma värde som det som står på den sidan. Och ett sätt att testa det här kan man ju i vissa fall med huvudräkning se att om vi sätter in en tvåare så blir 3 gånger 2 plus 1 så blir det ju lika med 7. Och då kan man gissa sig fram till att lösningen eller roten till ekvationen är 2. Om man vill ha en mer systematisk metod så kan man ju tänka så här, om det här nu är 2 vågskålar. Så tar vi bort lika mycket från varje. Så vi tar bort 1 från varje, och det är anledningen till att jag vill ta bort 1 är att den där ettan på något sätt vad ska man säga, ställer till problem när jag vill ta reda på vad x är. Men om jag nu tar bort 1 kilo från den sidan, så måste jag ta bort 1 kilo från den sidan. Så då får vi 0 där, och här får vi 6 på den sidan. Och nu kan man ju tänka sig så här, nu vill jag reda på vad x är. Så det här är ju 3 gånger större än x. Så då borde jag ju använda motsatsen till gånger som är delat med. Och då blir det ju så där. Oj vad den inte riktigt fokuserar. Så. Så då får vi x där, 3 delat på 3 är ju 1, och här får vi ju just 2. Och här kan man väl tänka sig lite omvänd prioriteringsordning. Åtminstone när det gäller de här lite enklare fallen så är det ofta vettigast att försöka få bort det som står plus eller minus först. Jobba med motsatsen, står det plus 1 har vi minus 1 på båda sidorna, tvärtom. Sen hanterar vi att det står 3 gånger x. Så någon slags omvänd prioriteringsordning där kan man väl säga. Och delar med 3. Om vi gör det här något värre. Vi har en sån här situation. 6 delat på x är lika med 2 delat på 5. Och så ska vi ta reda på vad x är. Ja, det ser ju inte alls ut som det här läget. Vi har inget plus eller minus vi kan börja med att ta bort. Och vi har dessutom inte x:et här uppe, utan vi har det delat med x:et. Då får vi använda en helt ny metod, men det går ändå ut på att vi vill ha upp x:et. Så, och metoden går ut på det här, att för att få upp x:et så kan vi säga att vi vill få bort det från den där sidan, från vänstra sidan, så vi får upp det där. Och det gör vi att vi multiplicerar båda sidorna, hela sidorna, med x. Och anledningen till det är att gånger och delat med tar ut varandra. Så de där stryks och vi får x:et där. Så ekvationen, om vi snyggar upp den, blir ju så här nu. Antingen skriver jag 2x eller 2 femtedelar gånger x. Sådär. Ha, vad är nästa problem då? Jo, då står det någonting framför här. Det blir ungefär i samma läge som vi var där. Antingen så kan vi dela båda sidorna med 2 femtedelar. Vi kan också göra så att vi multiplicerar båda sidorna med 5 först. Eftersom vi får bort den där. Och när det är gånger emellan här så kan vi multiplicera hela det här med 5, och då försvinner bara den femman. Hade det varit plus emellan där hade det blivit annorlunda. Så nu får vi 30 är lika med 2x. Och sen så, för att få bort den tvåan, så får vi dela med 2. Så det blir 15 är lika med x. Så kan man alltid sätta in sin lösning, x:et i sin lösning från början. 6 femtondelar är det samma sak som 2 femtedelar. Och ja, det är det. Så det var väl de lite jobbigare varianterna. Vi kan väl ta ytterligare någon knivig ekvation. Som typ någonting i stil med detta då. Sådär. Och här får vi då bekymret att x är där nere i 2 av fallen. Ja, men då tänker vi så här. Då multiplicerar jag med x på båda sidorna. För jag vill få bort det därifrån i alla fall. Så får vi se vad som händer. Därifrån försvinner det. Och så får vi, nu skriver jag lite annorlunda, 10x, x gånger, det är egentligen x entedelar, så det är den gånger den och den gånger den.
lika med 15. Ja, men nu är problemet att jag har x både där och där. Och det är ju inte så kul. Så jag försöker få bort det där nerifrån genom att multiplicera med x plus 2 på båda sidorna. Så jag tar hela nämnaren där och multiplicerar med det. Och då, eftersom jag just gjorde det, så kommer det där ta ut varandra. Och här får vi nu tänka på de här reglerna för parenteser. Att 15 ska multipliceras in i båda, om vi nu behöver göra det. Men jag tar det där ledet utan att multiplicera någonting. Jag bara påminner det. 15x plus 30. Och nu har vi x på båda sidorna. Det här problemet är ju kanske lite ett problem som jag tycker att alla ska försöka förstå sig på. Däremot kanske inte början, det kanske var lite jobbigt. Men härifrån så tycker jag vi ska kunna gå vidare. Och då kan man väl säga så här, vi samlar upp alla x-termer på en av sidorna. Så kan vi göra så här, att jag ser att om jag tar bort 10x där, så försvinner de därifrån i alla fall. Så tar jag bort 10x här också. Då får vi 0 där. Det känns inte så bra, men vi får väl se. Och sen så skulle jag vilja ha 30 på den sidan då. Här kunde man ju byta taktik och också ta bort 15 från den sidan. Så får man minus 5x. Om vi flyttar över den dit då, så får vi minus 30 är lika med 5x. Motsatsen till gånger 5 är delat med 5. Och då får vi att x ska vara minus 6. Hoppas vissa av de här metoderna i alla fall känns igen från tidigare. Så kolla på det. Sen ska vi titta på det som är olikheter. Och det här tror jag är nytt. Det är egentligen inte så himla nytt. En olikhet, det är egentligen ungefär som en ekvation. Fast det är ett olikhetstecken istället för ett lika med tecken. Equal eller equation betyder ju någonting som är lika. Men nu är det alltså någonting som är olika. Här står det nu att x är större än 1. Och tänk om det hade stått någonting i den här stilen till exempel. Så hade det varit ett, vi tittar på den där olikheten nu. Uppgiften är att lösa den här olikheten. Om det hade varit likhet, det vill säga lika med tecken, så skulle vi ta reda på för vilka x är den sidan precis lika med den sidan. Men nu ska vi ta reda på när är x större än 1 plus x. För vilka x gäller det då? Och då kan man ju se det som så här att vi använder precis samma metoder som vi gör vid ekvationslösning. Vi försöker få över konstanterna till ena sidan och x-termerna till andra sidan. Så vi kan väl börja med att få bort ettan där då. Då blir det x minus 1 ska vara större än 2x. Förlåt mig om det är tecknet också, kan vara värt att repetera. Den stora sidan, det vill säga gapet, pekar på det som är större. Och den lilla pilen pekar mot det lilla talet. Ja, så nu ska vi gå vidare då. Nu får vi försöka få bort x från varje sida här. Och då tar vi minus x där och minus x där. Och då får vi bara x kvar här. Och det här nu, vad betyder det där? Här står det att x ska vara mindre än minus 1. Minus 1 ska vara större än x, kan man också utläsa det som. Ja, är det ett svar kan man då tycka? Ja, det är det, för att när vi bara ska ta reda på om den sidan är större än den sidan, så får vi oftast ett svar som är en sån här olikhet. Och då kan man säga så här, vi testar då, men om vi tar till exempel x ska vara något tal som är mindre än minus 1. Om x är ett tal som är mindre än minus 1, minus 2 till exempel, då ska det här stämma ihop. Så om x är minus 2 där, så blir det just minus 2 på vänstra sidan. Den högra sidan blir 1 plus 2 gånger minus 2, det vill säga minus 4, och 1 minus 4 är minus 3. Och minus 2 är ju faktiskt större än minus 3. Så då har vi ju löst det. Och det, vi kan ta ett exempel till. Ska vi se om jag kan ta något som inte är så jobbigt då. Om vi tar 9x minus 20. Och så tar vi den här symbolen, större eller lika med 5x. Samma princip här.
Vi försöker få alla x:en till en sida och konstanterna till en sida. Och så länge vi bara tar plus eller minus så är olikhetslösning och ekvationslösning precis samma. Så vi flyttar över det dit och då får vi 4x där. Och så minus 20. Ska vara större eller lika med 0. Sen tar vi plus 20 på båda sidorna. Och då får vi ett 4x ska vara lika med 20. Slutligen så får vi dela alltihop med 4 och då får vi 5. Och här får jag bara säga en liten luring som ni kan vara uppmärksamma på. Ni som vill fundera på det här kan fundera på varför. Om man delar med ett negativt tal så kommer den här olikheten att vända på sig. Så länge jag delar med positiva tal så händer ingenting konstigt. Men negativa tal så händer det konstiga grejer. Jag kan förklara lite av problemet sen. Vi går tillbaka till den här frågan nu. Nu säger det, om 9x minus 20 ska vara större än 5x så måste x vara större eller lika med 5. Okej, vi testar att sätta in 5 här då. Vad blir det då? 9 gånger 5 är 45 minus 20 är 25. 5 gånger 5 är 25. Då är båda sidorna lika. Om x är 6, om vi säger ett större tal, eller 5,5 eller 5,01 eller någonting här. Men vi testar 6. 9 gånger 6 minus 20 ska vara större än 5 gånger 6. Okej. Okay. Så 54 minus 20 blir då 34. Och 5 gånger 6 är 30. Så visst, då stämmer det. 34 är större än 30. Så det funkar. För alla x-värden som är större eller lika med 5 så gäller det där. Jag ska bara förklara vad jag menar med detta om dela med minustecken. Om vi tar så här, 6, det vet vi, är större än 4. Om vi delar båda sidorna med 2 så är 3 fortfarande större än 2. Men vad händer här? Om vi skulle dela båda sidorna med minus 2, vad händer då? Då blir det där minus 3 och så på andra sidan får vi minus 2. Men minus 3 är ju faktiskt ett mindre tal än minus 2, så då måste vi byta på den där. Så om vi dividerar med ett negativt tal som kan hända ibland så måste vi byta på olikhetstecknet. Så jag hoppas att det här är grunderna för ekvationslösning och olikheter. Så tar vi upp mer på lektionen sen. Hej!